Då är vi live härifrån Keita TV och Krux Elitsports studio. Jag heter Per Paladin Landin och med mig som vanligt har jag Erika Forslöfsson. Hur står det till? Det står jättebra till. Vi har haft lite kämpigt här att få igång strömmen med möss och tangentbord och gudarna vet allting. Men vi sitter faktiskt i game till första kvarten här i Keita Gamings femte turnering, tror jag det ska vara. Mm, och de har inte kört en turnering på jättelänge. Och ni ser ju draften här händer precis bakom oss. Jag tycker vi hoppar in direkt och berättar lite vad som händer. Mm. Erika, vad har vi för aktörer här egentligen med det här laget? Det är ett lite speciellt lag. Det är lite speciellt lag. Om ni kollar på vänster sida till exempel kanske ni känner igen några namn här. Det är till exempel Breeze, Wubby och Schwimpy. Mm. Och dessa hjältar har vi ju haft i Studio Nexus tidigare också. Precis, tillhörande Navi vanligtvis nu på, vad ska man säga, training camp lite grann. Ja, det finns ett par intressanta aktörer i den här turneringen också. Du har lite bättre koll på det. Mina kära för detta lagkamrater spelar i den här turneringen. På höger sida kan vi till exempel se Sonk och Jakonik som var en av mina första två lagkamrater som jag har spelat med mycket tidigare. Så det här gamet kommer jag tycka blir riktigt spännande att få kolla på. Det är då Trepidity Gaming som vi har på högra sidan här som spelar Red Team. Och på den blåa sidan så har vi Pirater i Pyjamas. Mm, ett fantastiskt namn. Och jag ska säga, om vi pratar lite grann om picken så tycker jag att det ser ganska standard ut hittills. Eller jag tar tillbaka allt. Lost Vikings är tillbaka. Vi har ett väldigt intressant meta just nu. Jag tänker först och främst på att vi ser hur stark Malfurion har blivit. Bidrar med otroligt mycket healing, sustained healing på många sätt. Var deras första pick, Kael'thas, Zeratul, inte så förvånade på den här, ja, på den här nivån. Johanna likaså. Nej, vi kommer ju spela på Cursed Hollow. Det är då teamet som är överst i bracketen, vilket då var Pirater i Pyjamas som fick välja karta. Så Cursed Hollow kommer bli den kartan som kommer utesluta ödet för vem som kommer gå vidare i den här best of en. Och just nu är det Red Team som ska välja sina två sista hjältar. Och han tar en ork-kombo. Lite förvånande också att få in Fralle i den här kombo. Det blir väldigt, väldigt melitet lag det här. Lite grann alltså, men de har också Kael'thas i bakänden som kan stå och bursta ut ganska mycket skada. Så de har ganska bra skydd där mot Kael'thas ändå. Men samtidigt så har vi ju Malfurion då på piraternas sida som kan sustaina väldigt bra med sina AOE heals och se till att de överlever de där Kael'thas burstarna ganska rejält i alla fall. Mm, notera också att de har två stycken specialister, både Sylvanas och Lost Vikings på en Cursed Hollow som är så en pass stor karta gör det jättesvårt tycker jag att stänga ner Lost Vikings. Nu vet jag inte, jag har inte sett Lost Vikings så mycket i den senaste patchen, men det ser ut som en jobbig situation egentligen. Alltså de har ju tre specialists nu, både Sylvanas Lost Vikings och Gaslow nu, så jag vet inte riktigt hur de hade tänkt att kompa ihop det här. En Gravobomb in till en Sylvanas Silence för att sen bara stänga ner deras frontline rakt av. Men det ser ut som en ganska fin lineup ändå om de tänkte pusha någonstans ganska hårt. Mm. Du känner ju de här spelarna bäst, som sagt, du har spelat med dem. Hur stor chans har de mot någon av kalibern i Navi? Alltså, om man jämför de här lagen på rent slätt så är ju både Breeze, Wimpy och Company på elitnivå i princip. De spelar ju mot de allra bästa lagen i Europa, de kommer med alla bästa turneringarna, de ligger väldigt, väldigt bra till. Och min klassnivå kanske är lite mer så här en amatörnivå, kanske korpenlagets jämförelse mot FIFA-eliterna. Kan nog inte vara en helt oklar jämförelse. Mm. Vi brukar kunna se det där ganska tidigt egentligen, eller i alla fall runt level 6, 7, 8 där någonstans så börjar du få, jag drar ifrån egentligen om du är ett bra lag. Jag satt och tittade på det här så sent som tidigare idag när community managern Blizzards community manager Trixler solo-queuade i Hero League, mötte hela uppsättningen av Cloud9 Maelstrom. Oj, oj, oj. Och ja, det var ju spel mot ett mål i princip, och just då på Sky Temple så började de få det där övertaget. Tänkte vi skulle presentera spelarna här. På vänster sida så har vi Piraterna i Pyjamas och det är Chiku på Malfurion. Anubarak spelad av Breeze, Gaslow spelad av Shrimpy, Lost Vikings av Wubby och Sylvanas på Japer. I det blåa laget vars namn jag ännu inte har bemästrat så har vi Sonk på Johanna, Carbo på Kael'thas, Jaktonic på Zeratul, Ricky 3 på Fral och hans orkkollega Sominator på Rhaegar. Jajamensan, och
Lost Vikings är ute på... Frågan är om Lost Vikings ska spela med en splittnivå eller om man ska gå med alla sina tre tillsammans. Lost Vikings fick ju sin ganska ordentlig turn i senaste patchen. De har inte riktigt lika bra lane presence då de kan bursas ner ganska fort om de inte har riktigt de här escape abilities som de en gång hade. Här ser vi också en ganska klassisk taktik på just Cursed Hollow. Att du splittar Vikings och har den här starka pushen med Sylvanas i bot. Den är väldigt effektiv sedan nu. Hur hårt ansatt de är. Swimpy, ganska offensiv roll här inne med Gaslow. Jag vet inte om Gaslow kan hålla den rollen. Lyckligtvis har vi en Breeze på nyckelpiga som är inne och pokar lite där. De tar ingen skada riktigt från tonen. Det är istället Cargo på kill fast de kommer få göra jobbet med några välvalda flamestrikes. Kanske en och annan living bomb. Ja, de utnyttjar verkligen Lost Vikings och placerar dem på vardera lane så de kan göra den här fyramanna pushen. Men det är väldigt mycket fram och tillbaka och ingen har ju ännu dött. Det är en Lost Vikings som har gått ner där i mid nu, ser jag. Men det är fortfarande två torn nere här för piraterna, så... En riktigt bra start där för Piraterna, om jag säger, på den här botlanen. Än så länge inget direkt övertag för Pirater i pyjamas. De borde ha det egentligen i den här lanen, tycker jag. Ja, notera nu att de är i alla fall först att bli level 3. Men jag tror att både Zeratul och Frall verkar kunna handskas med situationen ganska bra. I synnerhet Zeratul. Absolut. Jag menar, så länge de inte tar några casualties så att säga, så förlorar de inte sådär jättemycket. Om du kollar på XP-advantagen så är det ju inte sådär jättemycket som skiljer dessa två hjältar åt. Men Sonkan är väldigt farligt inne nu. Anurubarak känner att det kan vara någon bra killar på väg. Vi ser en Gaslubör ska avsluta det hela och Johanna går ner. Bra där av Breeze faktiskt, uppbackad av sina lagkamrater. Men jag tycker att överlag så har de egentligen en bra kombo att stå emot det här. Lite ur position egentligen, anledningen till att Johanna går ner. Carbo och Sominator då på regel och Kalefas. Återigen, bra Breeze. Han stänger av den där ytorna. Kalas. Ja, Breeze kommer in och jagar ut Keltas från den andra änden och de splittar ut restmotståndarlaget ganska ordentligt och hela botten är nu faktiskt länsad här. Resten av lanesen ser ju inte sådär jättefarliga ut, men nu ser vi nu det här advantaget tack vare det här fortet de nu har fått på botsidan, så har de nu en level advantage, så det är ju ganska läskigt. Ja, och redan innan 3 minuter, vi har inte ens fått vår första curse, men den har spånat. Frall kommer stå väldigt bra i det där läget. Frågan är om Wabi kommer gå in överhuvudtaget eller om man fortsätter soka den där lane. Vi har ett två ledars övertag nu, level 6, viktig markering. Ja, och de fortsätter pusha faktiskt. Alltså det var det här jag var orolig för med de här tre specialisterna som är så otroligt duktiga på att pusha längst. Det har Sylvana som eliminerar tornen som inte kan skjuta. Men vi har sett lite fin engagement där, sen de kan försöka få lite mer skada på Gasly. Men båda två tornen är nere och det är inte så mycket kvar att defenda på den här gaten. I ett sånt här läge är det egentligen så inte så mycket som du gör. När du dominerar taktiken så här pass hårt som piraterna gör redan. Du är inte bra. Jag vill se hela laget röra sig hemåt. I det röda laget försöka hantera situationen, få några viktiga kills så här tidigt och inte ha spiken i kistan så här tidigt in i matchen. Det är knappt 4 minuter spelade och de är redan inne i basen. Ja, de försöker pusha verkligen så mycket det bara går med den här trippel specialist lineupen de har, så är ju det som de faktiskt gör bäst. Men Breeze är väldigt lågt på mana, frågan om de kan fortsätta. Johanna går ner väldigt lågt här och de försöker göra en fin attack, men de missar flamestriken. Men Keltas kommer då komma tillbaka undan. Vi ser Jakonik här på Zeratul försöker komma in och göra lite extra skada. Nu är det bara Thrall ute i lanen som försöker samla åt XP till sitt lag. Ja, väldigt jobbigt i alla fall nu för Sonk och kompani som liksom får gå in nästan individuellt, hantera situationen, och Breeze och kompani direkt in vet direkt vilka de ska gå på. Deras shot calling verkar vara närmast perfekt. Ja, de får inte så mycket djup här. Alltså de har ju så pass mycket kontroll som du pratar om här, och även om de är så pass låga på mana och låga på HP så känner de ändå att de kan vara här framme och fortsätta trycka. Keepet är ju inte så himla långt borta, så jag tror de är ganska sugna på att få det här innan vi ens är 5 minuter in i gamet här. Ska någonting hända så ska det ske nu. Kiku på Malfurion är alltså helt utan mana. Breeze nere på jättelågt sådana här. En liten flamestack, det hade varit perfekt. Swimpy har inte heller någon mana. Ändå så är de kvar. Det enda egentligen som är Joyper på Sylvanas och liksom stänger ner det där tornet så att det inte kan skjuta bra där. Och här är Frolly en jobbig situation. Ja, Thrall har jättejobbigt. Wubby gör jättemycket skada med sina Vikings, försöker springa därifrån, men han kommer inte lyckas. Och andra trippisten kommer gå till piraterna. Strunt samma att om man nörfas i passen. Det här fungerar alldeles ut, men här kommer Kalefas och han är sugen på barbecue idag, men ja, Wubby inte så på. Han är inte sugen på att bli hotdog. Han vill inte vara med på grillfesten så han drar därifrån. Här har vi en ny push och nu är det ett nytt försök att dra iväg EXP överhuvudtaget. Vi ser fortfarande bara
två levlars övertag än så länge. Level 10 kommer bli jättesmärtsamt. Ja, level 10 är inte långt ifrån. De är tre levlar efter. Lyckas få en kill på Olaf där. Men samtidigt uppe i top lane så är det då Kelta som går ner här. Trall hade inte tillräckligt för att kunna rädda honom. Och nu ser vi då den här push-eliten som står här uppe och gör livet väldigt, väldigt surt för motståndarna. Mm, det är en jobbig situation, definitivt. Men jag måste säga att det finns ju de här trösklarna i Heroes of the Storm som gör det möjligt ändå att komma tillbaka. Så lyckas du bara pusha levlarna tillräckligt upp, så finns det möjlighet att kompositionen du har, kanske på level 10 i det här fallet, kan ge dig några former av krafter för att hantera situationen bättre. Och här har vi faktiskt en konfrontation på Joiper. För det riskerar att gå ner. Kan de lyckas pressa Joiper ner på... har möjlighet att fly, men Malfurion har dragit till Tranquility, kommer att överleva för tillfället. Joiper fortsätter vid hårt ansatt. Frall jagar efter. Han är ju så bra med den där bursten. Samma sak med Sonk. Också väldigt offensivt, men det blir istället tvärtom. Det är Summonator och Destinum. Snygg sandwich-situation de försökte sig på där, men Breeze, Wimpy & Company, de vet ju så väl hur de ska spela, och med tre levlars övertag och inga ultis så är det väldigt, väldigt svårt att vinna en sån här teamfight oavsett hur bra flank du än har. Så, jättebra försök där. Kan inte ge dem mer bra försök. Måste försöka vara lite mer... koordinerade och försöka samla in den där kritiska XP:n när man är kvar till level 10 på något eller annat sätt. De här vikingar som står i varsin lane bubbi som försöker samla XP samtidigt. Det är ingen lätt situation om man framför sig. Mm, jag försöker titta lite grann. Vi har inte pratat så mycket om talent. Jag ser inget extraordinärt här överhuvudtaget. Jag tänkte det var kul i alla fall att nu börjar ta Webblast. Det är en jättebra heroic ability som verkligen kan stänga ner den. En hjälte i det här fallet reagerar, ta bort, plocka bort healingen helt och hållet och bara bursta ner resten av laget. Lost Vikings har inte tagit vikingbåten utan de har tagit play again, vilket gör att de summerar en sten, och oavsett om dina vikingar är döda eller inte så kommer de spana vid den här stenen. Där fin gravobomb kommer in, där kommer Kott ta ner Rhaegar, och Rhaegar kommer inte kunna vara med och hila längre. Som blir jagad där på Johanna och kommer också gå ner. Rikina med troll kommer inte kunna göra så mycket av saken, och det här keepet är nog ganska utet. Jag vill minnas att Swimpy har pratat om sin kärlek för just Gaslow. Lite kul hjälten då, anses inte vara speciellt bra, kanske rent av en av de sämsta hjältarna, men i handen på en bra spelare och med gravobomb så tycker jag att Gaslow är ganska kul att titta på. Ja, absolut. Kan man koordinera en fin gravobomb med en fin uppföljning så kan man ju verkligen vända de mest dystra situationer. Vi ser första kursen där tack vare Wubbe på Viking som kan hämta hem den där sista tributen och skapa en kursituation. Och nu är det ju bara det här mittkeepet kvar då för Trepidity Gaming. Fem levels övertag. Jag har inte sett, jag tror inte jag har sett något liknande, nu bara fyra. Men de har då äntligen level 10 och vi kommer se, vi får Blessed Shield på Johanna. Kael'thas kommer med största sannolikhet att plocka på en Phoenix. Jag tvekar på Pyroblast. Void Prism på där kommer en Void Prism på Zeratul. Thrall, kan det bli en Sundering eller kan det bli en Cataclysm? Det är frågan. Ancestral Healing på Rhaegar, ganska standard. Jaeper som har haft lite disconnect-problem här säger nice dedos och Trimpe svarar med en kappa. Och så ska rapportera Per. Mm, jag hoppas att det är Soy Per och inte jag själv. Ja. Kan ju hoppas. Här har vi då Phoenix och Sundering. Det här blir Sundering, en kul förmåga. Den liksom har möjlighet att gå in bara ett enat lag som springer in och så kommer Frall och bara, nej du, vi ska splitta på er och sen plockar vi av er en efter en. Det är det läget som jag vill se nu. Jaga tillbaka Wubbe här. De har fortfarande bra försvarare på sitt midkeep. Och vi ser den där stenen komma ner där, men den hann inte fullfölja sig. Så inga viking och recall här ännu. Jack Tonic, som sagt, har han lyckats? Vi har inte följt honom så mycket än. Om han har varit en bra Zeratul i den här matchen eller inte. Han är i alla fall med kring laget. De håller ihop nu och nu verkar det i alla fall som att Pirater i pyjamas, de går och plockar bossen. Ja, tar sig motståndares boss. De är inte så högt kontesterade med fyra levelars övertag och snart två talent advantage. När de här blir level 16 så kommer ju verkligen Trepidity Gaming ha det jobbigt, och nu sätter de ju verkligen press på den här kåren. Hade det här varit en gammal version av Heroes of the Storm så hade Zeratul kunnat gå in där, lägga sin voice och liksom snipa. Det funkar inte längre. Nu stänger, när du väl ska kappa en, vad säger man, bossplattformen. Så lägger du voidprismen på det så funkar inte tiden längre. Men här har vi i alla fall en konfrontation igen. Kael'thas offensivt. Kan han lyckas landa någonting? Phoenix helt ur position. Här har vi faktiskt en kill på Malfurion. Vad kul att se.
fin gravbomb där, men Schwimpy kommer nog se sig besegrad av Jakonik på Seratull som jagar efter honom. Japer på Sylvanas kan inte göra så där super mycket åt saken, men samtidigt kåren tar så sjukt mycket skada. Både Breeze och Bubby med vikingarna här försöker göra så mycket skada de bara kan, och det kommer nog inte vara så mycket mer, för den där bossen gör tillräckligt med skada för att sätta Tripidity Gaming i en GG-situation, och det är game. Jag tycker att de bjuder på en bra match ändå. Det är inte så mycket att göra mot några av världens, eller i alla fall Europas bästa spelare. Det är inte så mycket man kan göra. Det är liksom, man får göra sitt allra bästa helt enkelt, och räcker inte. Men jag tyckte om den här sista teamfighten. Det kändes ändå som att de hade kunnat haft en möjlighet. Men samtidigt så är ju både Breach och Simpy och Wubby ett väldigt, väldigt starkt lag att möta. De har ju spelat tillsammans väldigt, väldigt länge och kan varandra utan innan. Så det är väldigt, väldigt svårt att fightas mot dem. Ja, de faller med fanan i topp. Jag tycker att de får några kills all anledning att vara glada. Som jag har förstått så har vi alltså 9 anmälda lag, yes, i den här turneringen. Ja, exakt. Och det här är ju då kvartsfinalen, skulle man väl kunna säga. Några av dem går direkt sen in i semifinalen, och sen så ska vi då se finalerna. Vi kommer försöka kasta båda semifinalerna, så vi ska få så mycket streamat här på den här kanalen som bara möjligt. Vi kanske ska ta ett litet break och se hur det går för de andra som spelar här idag, och sen ta fram en kvartsfinal. Då är vi redo för game 2 mellan Pirater i pyjamas och Tripidity efter en fullkomlig kross på första kartan som var Cursed Hollow. Nu ska vi dock ge oss in på Battlefield of Eternity, som är den färskaste kartan egentligen på den här, ja, i det här spelet. I den här poolen, ja. Ja, vi är redo i alla fall. Här har vi, de har redan gett sig in, och här har vi ännu en sån här specialist. Vad ska vi kalla det? Specialistfest. Asmodan och Murky. Alltså, jag känner lite av en trollkomp här, men Battlefield of Eternity är en väldigt liten karta, eller väldigt stor karta, beror på hur man ser det, för det är bara 2 lanes på den här kartan, och du har då de här små immortals, stora immortals i mitten av kartan som kämpar om död eller leve, och långlaget som får död på sin motståndares immortal får ju då en mortal till sin lane som de sen kan få push på. Mm, här har vi en Diablo-komp, det ser för snyggt ut. Kul ändå. Man måste säga, Murky har ju varit en hjälte med lite problem i alla fall. Men jag tycker att han har blivit väldigt, betydligt mycket starkare sen han byggdes om i en ganska närliggande patch. Ja, att Breeze ens ger över Johanna till Shrimpy, det blir jag lite så här ifrågasattande över att han vågar. Men det är nästan en elak uppsättning. Vi har Sargent Hammer som vi ser aldrig Sargent Hammer numera. Det här är ju bara en lane destroyer fullkomligt. Ja, men gud. Alltså specialists med full lane control och full lane push kommer ju bara demolera motståndarens bas ganska fort. Så det känns som att de kommer köra på lite samma taktik och försöka förstöra så mycket byggnader på så lite tid som möjligt. Och det ska bli spännande att se hur Tripidity Gaming kan kontra här med en illidan komp. Mm. Precis. Vi har ju lite squishy hjältar i uppsättning, möjlighet för dem att göra lite skala. Vi sitter som sagt och väntar på att vi ska hoppa in i matchen. Men nu verkar det som att vi långsamt på mätaren närmar oss en match. Sådär! Nu hoppar vi rakt in. Butcher då. Vad kan vi säga om Butcher så här? Har varit ute i snart en vecka skulle jag väl säga. Vad tycker du om Butcher? Butcher är ju en ganska stark melee assassin, men jag känner att han är lite väl lätt kontrad. Och vad jag ser på piraternas sida nu så ser det inte så mycket till counter. Men vi ska börja med att presentera dem. På vänster sida så har vi då Tripidity Gaming med Butcher spelad av Sonk, Illidan spelad av Jakonik, vi har Rhaegar av Zominator och Jainak på Carbo, Diablo spelad av Ricky 3. På höger sida, på lower health heter det, har vi Chico på Asmodan, Shwimpy på Johanna, Breeze på Murky, Wubby på Sargent Hammer och Japer på Abathur. Ska se hur de försöker lana det här. Hammer har vi på topplane tillsammans med Abathur, och en botlane har vi då en Shwimpy på Johanna som lurkar lite lätt, och Jakonik springer runt där på sin fina unicorn. Mm. Skulle du säga att den här kartan påminner lite om Haunted Minds så här early game, att du har en 4-1 push? Det är inte ganska vanligt. Absolut. Man brukar ju oftast ha 4-1 för att försöka maxa den 4-lanen så mycket det bara går. Och
det är ju ganska svårt när man har en Abathur med sig och försöka ha den formen av lane presence så här tidigt. Så jag hoppas att Tripidity Gamer tar utnyttja av det här och försöker kontra motståndarna så mycket de bara kan i early game. Zonk är farligt nära och Abathurs huvud där på minions, den kommer göra väldigt mycket skada, men han kommer kunna ta sig därifrån. Jag ser redan nu att det här kommer bli ett problem för Butcher att överhuvudtaget kunna få fresh meat. Sovereign Tamer som verkligen står på säkert avstånd och bara bombar. Nej, du ska inte komma nära. Abathur som backade upp och vi såg redan hur lågt som Butch hade gått ner. Här nere så har Illidan en egen kamp mot Swimpy och kikar på ja, vad som ser ut att vara en hyfsat framgångsrik push. Ja, Asmodan som gör så sjukt mycket skada med sin dunk då. Och vi ser också att han har späckat in i Taste for Blood här som gör att han ökar damage med 2, maximum 500. Så man dödar minions och får han upp en stack. Och ju längre spel man går desto mer ont kommer den här att göra. Vi ser Mortal spana nu om cirka 10 sekunder. Väldigt intressant hur vissa lag kommer att lägga sin taktik på den här kartan. Då en defensiv approach kan vara väldigt så här... ger det väldigt mycket fördelar. Men samtidigt så är ju målet att försöka få ner motståndaren, så vi ska se hur det går här. Pirater i pyjamas redan har de tryckt ner top lane. Tonen är nere, så har den Tamer Abathur fortsätter pusha. Zonk har redan ett jobbigt läge. Redan nere på ja, knappt 10%. Vi upphelad av Rega kommer vara tvungna att gå in och försöka ta den här kampen. Där nere kommer faktiskt Jaktonic på Illidan som ska försöka göra lite skada. Swimpy, bra positionerad. Kanske kommer lyckas få... Nej, istället... själv plockad här verkar det som. Kan de få ner honom? Jajamän, det lyckas de med. De lyckas få ner Swimper på Johanna där. Väldigt bra jobbat här i Tripidity Gaming. Men samtidigt så förlorar de sin Butcher där i baklane. Och nu måste han ju samla på sig blod innan för att komma tillbaka på samma ställe han var innan. Breeze farligt ute här och han jagas. Men han bubblar upp och kommer i vulnerability så han kommer att ta sig därifrån. Intressant situation i alla fall att de hittar ägget och bra grepp där. Kul att se det jobb igen. Snyggt jobbat. Nej, du ska inte få fly någonstans. Viktigt, det faller dock själv på kuppen. Men kul att se, få de där viktiga killsen så här early. Så här tidigt också ska jag säga så att själva bossarna, de här stora avatarerna för High Heavens och Hell är inte så där jättestarka. Kanske är det också därför som Pirat i Pyjamas fortsätter trycka lane så här hårt. Nu ser vi äntligen lite damage komma ut på... ja, det på helvetet till Mortal. Helvetet till Mortal. Shrimp på Johanna kan ju göra ett väldigt, väldigt bra försvar här, men vi ser att Tripidity Gaming är på offensiven. Breeze kommer och täcker upp här för Shrimp försöker göra så mycket skada han kan. Abathur i huvudet gör ju så sjukt mycket skada och Diablo är låg väldigt, väldigt fort. Regar utan mana kommer inte kunna göra så mycket för laget. De måste egentligen retirera allihopa. Nöjer sig med att hämta lite vatten för kampen. Pirat i Pyjamas verkar överhuvudtaget inte vara intresserade av bossen. De lämnar det helt och hållet åt Tripidity och fortsätter trycka på lanes. Lite grann så. Vi får se nu. Nu kommer ett halvvägs på helvetets Immortal i alla fall. Och då kommer de ju det här clasha i mitten och byta sida. Kommer vara då random span här, men de kommer alltid vara motsatt sida mot varandra. Det här är ju fantastiskt. Breeze går själv in och sköter Immortalen med hans Pirater i Pyjamas. Tar en kamp här mot Tripidity. Asmodan i farlig läge kommer gå ner också. Pirater i Pyjamas, de verkar ha råd med de här förlusterna. Spelar lite slopp nu. Ja, de tar ganska många deaths nu. Vi ser 3 kills där, men samtidigt har vi 2,25 kills här på Imperatives sida. Så det är ganska jämnt här ändå, skulle jag vilja säga. Samtidigt så har ju Piraterna ett litet, eller ganska stort övertag, ska jag säga. De är en och en halv level ovanför sina motståndare. Och när Immortalsna börjar närma sig död. Breeze ute på halvis här, men Jackan kommer hitta honom och close en kill. Jag noterar på Asmodan att det går en bild här som inte fokuserar på att göra någon form av skada med sin channel. Istället så är fokus på att stärka upp sina demon som pushar i lane samt Global of Annihilation, som är så kul att se när man kan sätta de där Asmodunksen. Vi ser Asmodan här i botlane. Hammer har ju redan fått fortet här uppe på topplane och nu har Shiku här nere på botlane lyckats kvalla hem botkeepet också. Så för en Immortal så har de då tappat 2 keeps. Kanske kan det bli lösa en kill här på Hammer då. Gick rejält låg där på Diablo. Kommer nog gå ner till Breeze eller kommer han att klara sig? Nej, kommer få lite fys i ansiktet till här av Breeze och han kommer gå ner. Jagas nu Swimpy med Amateur huvudet och
Butcher kommer att avsluta killen, men Breeze som gör så sjukt mycket skada med sina fisar, han kommer att göra klart med Diablo innan han går ner. Frågan är om han kommer kunna få det sång också innan han går ner, och det kommer han också få, väldigt många casualties för en död Murky. Kul där. Jag tänker på att säga akta dig, mina fisar är ganska starka. De har sju kills på ena laget, 4,75 kills på det andra. Det är kul. Man ser verkligen hur pass intensiv den här kartan är. Det sker så pass mycket strid konstant i och med att du har det här utrymmet för Immortals att slåss om. Och jag tycker att Tribidity kommer ju in lite mer i matchen här. För att de har den här starka bursten med Jaina, de har Illidan och den här möjligheten för Diablo att kunna snatcha tillbaka flyende motståndare. Så ja, Tribidity, håll i lite så kanske det här kan gå ändå. Det ser mörkt ut som i förra matchen, men ge inte upp än. Bubi som har gått ambush på sin Sergeant Hammer gör ju att han kan vara stealthad i sin mount-up ability. Så han kommer ju liksom bara vara här i närheten och lurka och vänta på nästa Immortals-banar. Samtidigt så är Independent Gaming på tryckspår och försöker att vara så aggressiva som det bara går. Men det är ju så svårt när man har en Asmodan emot sig. Vi ser att deras val av target är Shrimpy på Johanna. Jag ifrågasätter det här valet lite grann. Jag tror inte de lyckas åstadkomma så mycket, speciellt när du kan sköldas av Abba för tre spelare går ner för det här. Ja, bättre fokus target eller bättre val av pickoff. Lite så. De här Sergeant Hammer kan ju göra så mycket skada om man bara låter honom vara. De måste ju vara lite mer på halten och försöka döda honom så mycket som möjligt och straffa honom för den aggressiva positionen som man faktiskt utnyttjar här på topplane. Men samtidigt så har de ett väldigt bra tryck på botlane och de möter ju level 11 motståndare. Och det är ju en ganska hög levelskillnad plus ultimate som de har att vara med. Nu har de dock använt alla, så en bra tryck tillbaka här och så kommer nog jaga bort dem för nu. Jakonik som är på jakt där efter Chico och försöker göra så mycket skada han bara kan. Men ensam är man inte stark som man brukar säga, så han får nog ta och backa tillbaka för Immortals har nu spanat igen. Och vi ser här Murkys ägg ligga väldigt, väldigt nära bossen. Bra läge förbi så kan han småna direkt igen och hoppa in och göra så mycket skada som möjligt. Kommer vara här och störa ut Tripidity och backas upp av Abba för också ett jättejobbigt läge överhuvudtaget och kunna göra någonting, speciellt när du inte är fulltaligt lag. Absolut. Är kanske Murky nästa pro-tier-hjälte? Han har ju gjort så mycket för piraterna så här länge in i gamet. Men samtidigt har han ingen bra stund för sin octograb, så kan vara lite av ett jobbigt läge för typ i gamen det picking wise. Ricky här kommer försöka escapa, men tyvärr tre motståndare och en fisande Murky i hälarna, så kommer det inte vara så himla lätt för dem att ta sig därifrån. Och matchens första Asmodank också får vi se där. Vi får ändå en pick. De får ändå en pick på Sergeant Hammer. Song kan borde sticka hem. Eller nej? Har han läget under kontroll? Nej, han är inte. Det blir en 2-1 situation här nu med Abathur, så han gör nog rätt i att bara försöka trycka sig hem, för samtidigt inne botlane så är det fullt H här och det gick ju redan ganska mycket skada. Vi ska se hur många souls han har samlat på sig här. Nå, Smålen, tänker jag. 50 stycken ändå. Så det är helt okej ändå. 508 skada där på minions, ganska imponerande ändå. Ja, Rensen Creeper är ju inga problem. Sonk är inne här nu på motståndare sida och är väldigt, väldigt offensiv. Försöker hitta en kill där på Murky, men han kontrar med en octograb och Breeze kommer komma ta en tillbaka turn på Songs lilla Butcher. Försöker hitta någon öppning här, men Immortal hjälper ju till så himla bra och de kommer nog inte kunna hitta på så mycket fina Celestial Healing där på Jaina. Räddar henne ett litet tag till i alla fall. Men Chiku har sin Wave of Death på och Rhaegar och dunkar jättefint där. Och frågan är, kommer han? Åh, Rhaegar kommer ändå gå ner! Ja, det här är lite smärtsamt att titta på faktiskt. Jack Tonic, kan han få en tröstkill? Nej, Abba för är med överallt på matchen och nu de verkar överlag ha en ganska jobbig situation. Jag noterade också att Apocalypse, Diablos Heroic Ability lyckas inte landa speciellt bra. Johanna hade möjlighet att dra sig ur. Ja, de ser bara så starka ut. Vad kan man göra? Alltså, det är inte så mycket man kan göra i den här situationen. Vi ser att Infinity Gaming försöker hitta något sätt att kontra det här med. Men det är ju så himla svårt när du har sån push-ability på båda sidor av kartan. Vi ser också Murky här i mitten har lyckats ta ner i Immortal till halva hälften och kommer byta sida nu. Och om inte Infinity Gaming kan göra något så mycket så kommer de ju få den här Immortal.
pirater pyjamas på så lite hälsa. Det räcker dock inte när de är så här pass starka. Får en kill. Kan de lyckas få tag på Chiki också? Ja, Jartonic är perfekt. Han har den perfekta hjälten för att jaga efter. Avsluta jobbet. Abbeför inte tillräckligt för att hålla Asmodan vid liv. När Breeze är nere här och när Immortalen är snart död. Men frågan är om Tribute Gaming nu har hittat en liten öppning för att kunna ta sig tillbaka. Kan de få död på sina motståndare så kan de ju faktiskt få ner den här Tributen. En octograb där av Breeze på Jakanix Illidan. Men han kommer att gå ner. Samtidigt så är hans ägg fortfarande där. Nej. Frågan är att han har lagt sitt ägg någonstans. Mm, nu har det försvunnit från kartan och ligger i säkert förvar bredvid Abbeför. Viktig situation. Breeze är tillbaka och försöker störa situationen. Men jag tror ändå att Predator kan få ner bossen i tid. Ja, vi ser att kavalleriet är på väg, men den här Immortalen är väldigt, väldigt låg. Butcher och Zominator på Rhaegar samt Jakanik gör väldigt mycket skada. De kommer få ner den andra Immortalen. Frågan är nu om de kommer ha tillräckligt för att kunna trycka sig tillbaka i det här gamet. Mm. Vi befinner oss så här långt in i matchen att vi nu närmar oss ett intressant skede när du har de här teamfightsen. Och nu när de ändå kommer upp i de högre trösklarna av sina levels så blir det intressant att se om de kan få till bra teamfight som behövs. Pirater i pyjamas spelar ju just nu i båda lanes, vilket gör det väldigt svårt för Pirater att hela tiden jaga efter. Men de verkar hela tiden de kommer in i matchen. Bra! Intressant där också att Zominator har tagit Feral Lunge. Ja, och Jakonik har ju tagit The Hunt, så han kan ju closea in på Sergeant Hammer och straffa honom för de här positionerna som han placerar sig själv in, som vi såg där. Riktigt snyggt jobbat här av Trepidity som anpassar sig efter hur motståndarna agerar och försöker stänga ner Mendic väl ändå. Det är två levelars klapp nu, måste passa sig för när piraterna blir level 16, men det känns ändå som att vi ser en liten tillbakatagning ändå. Mm, bra också att de tar kommandot och hinner ta ett camp där, viktigt läge, medans Pirater i pyjamas har två spelare nere. Nu är det istället top lane som måste rensas upp, medans piraterna gör detsamma i bot och ställer upp. Vi ser här Immortalen gick ner väldigt, väldigt fort här. Så det var inte så himla mycket som hände på den fronten riktigt. Mörker som in och lägger lite putterfish vid tornet. De har ju inga mules. De kan ju inte försöka skydda det här på något vettigt sätt. Så nu måste de nästan recalla tillbaka. För jag tror att piraterna är sugna på att ta ner det här keepet. Trepidity, de har fått lite tid för Butcher att bygga upp lite fresh meat. Strax förhoppningsvis. Samma sak med hjältarna. Nu är det ändå dags för Immortal. Så att Pirater i pyjamas verkar dra sig tillbaka och spelar de safe. Fin block där av Breeze som kontrar med en octograb, och hans medhjälpare är djup där och kommer ta ner Illidan. Tyvärr, den där The Hunt var nog inte så där superbra planerad. Jobbigt läge för Trepidity som får dra sig tillbaka. Bestämt sig någon anledning för att slå på Johanna. Det är inte en bra idé, för Breeze kommer tillbaka och hjälper till att avsluta jobbet där. Två spelare nere nu och nu är det en jobbig push. Ja, Chiki gör ju så sjukt mycket skada med sin Asmodunk där, 620 skada på Diablo, som ändå har en ganska bra armatank upplevelse kan man ju tycka. Charles Hina kommer in på Chiki och kommer försöka göra så mycket skada han kan. Diablos ultimate har gått av, men kommer inte kunna så mycket för en Johanna. Men vi kommer ju inte vilja attackera Johanna, vi kommer ju vilja ta ner Chiki, men sen kommer ju ändå ta ut Butcher och Zominator med 698 skada på Asmodunk. Har ingenting att säga till om. Rhaegar flyger praktiskt taget av planen och av High Heavens. Pirater i pyjamas, solid insats. Det verkar inte finnas så mycket att göra nu. Jaktonic, han ragequittar. Skulle man kunna tolka det som. Jag såg att han hade lite disconnect issues tidigare, så ska ni inte... Okej, vi ska inte hitta på e-sports-drama. Han vill tacka för matchen då. Nej, de får inget avslut denna gång. Nej, och vi ser här då Top Wubby har tagit ner keepet här på topp också. Så nu ser det väldigt tragiskt och bittert ut på Trepidity Games sida ut av kartan. Det ser väldigt ängeligt och sådär saker, men ser ändå ut som att helvetet håller på att ta över. Mm. Trepidity närmar sig successivt level 16. Jag tvivlar på att de kommer kunna lyckas göra någonting. Det är ändå tröskel för ytterligare nivå av talents. Jag försöker titta lite på vad de har valt för förmågor. Bara det att Johanna har gått low health visar ju på ganska tidigt att bara sustained, kunna överleva länge. Jag behöver ingen som hela mig, jag sköter det själv. Nej,
De har ju ingen healer på Piraternas sida, så sustain är ju någonting som de verkligen måste satsa på för att kunna överleva med teamfighter tillräckligt länge för att ta ner motståndarna. Men Asmodunksen gör ju så sjukt mycket skada, så det är ju ingen teamfighter att fråga det. Johanna in och pokar, och de kan ju inte ta ner henne, för hon är ju så pass tanky i det här läget. Mm, bra. Jag undrar om inte det där var en missklick som Ancestral Healing. Jag tror att de skulle läggas på Diablo, men ja. Hur som haver så är det halva laget som går ner, och Illidan och Busher verkar fortsatt ganska hårt ansatta. Jekton försök få ner Wubby, men verkar inte göra mycket skada överhuvudtaget. Kåren går sakta men säkert ner där. Wubby som gör så mycket skada när det händer när teamfighten är i mitten. Jackoni kommer rädda daget för nu. Men frågan är hur länge motståndarlaget är på väg intågandes här på Heavens sida utav kartan. 19% på kåren, och det är inte mycket som behövs för att trycka ner den sista biten. Jackoni försöker såklart så mycket som möjligt, men 775 skada där av en Asmodunk, och det kommer vara GG till Piraterna i pyjamas. Det får bli en pufferfish som avgör matchen någorlunda. 16 minuter spelade som sagt. Pirater i pyjamas går vidare. Ja, och då kommer det ju ta oss till semifinalerna. Och vi kommer försöka kasta båda semifinalerna. Vi ska se, vi kan sätta upp semifinalerna så fort som bara möjligt. Men vi tar ett litet kort break, och så fixar vi allt sånt där, och vi kommer tillbaka alldeles strax.